Joel Hägglund, en ung, fattig man från Gävle, märkt av sjukdom, löste en båtbiljett med pengar som han fått efter sina döda föräldrar och for till Amerika. Han landsteg på en ny kontinent och drog snabbt in i de stora sammanhangen. Han fungerade organisatör för utsatta arbetare. Till slut blev han dömd för mordet på en butiksägare och arkebuserad. Hans kista täcktes av tusentals röda rosor och askan efter hans kropp spreds ut över hela världen. I Amerika var han känd som Joseph Hillstrom, eller kort och gott Joe Hill. Det som gav honom en särställning inom den amerikanska arbetarrörelsen var hans sånger. De satiriska låttexterna blev slagdängor bland arbetare, men också bland människor utanför den tänkta målgruppen. När han vid 36 års ålder ställdes inför sina bödlar hade sångerna redan gjort honom odödlig. Joel Hägglund föddes i oktober 1879 och växte upp på Nedre Bergsgatan 28 i Gamla stan i Gävle. Hemmet präglades av sång, musik och gudsfruktan. Föräldrarna var medlemmar av Missionskyrkan under Paul Peter Waldenström, som då var verksam i staden. Fadern, Olof, införskaffade en gammal orgel som han renoverade, och Joel hittade på nidvisor om småsyskonen till kända melodier som han hört i Betlehemskapellet och vid Frälsningsarmén. Hans mor, Katarina, födde totalt 9 barn, men 3 nådde aldrig vuxen ålder. Fadern arbetade vid järnvägen. Han råkade ut för en olycka, fick inre blödningar och måste opereras. Olof Hägglund vaknade aldrig ur narkosen. Joel var bara 8 år. En tid senare drabbades Joel av hudtuberkulos och reste till Stockholm för behandling. Han var tvungen att finansiera behandlingen själv och arbetade därför trots sin sjukdom. Han skrev hem men dolde sin utsatthet bakom skämt. Tuberkulosen angrep underarmen, näsan och köttlarna. Operation krävdes. Förändrad både till det yttre och till det inre återvände han tillbaka till Gävle. Han måste sitta ensam i sitt rum medan småsyskonen lekte ute på gatan. Han har fått ärr i ansiktet. Näsan har förändrats, ena näsvingen är papperstunn och han också är i nacken. Så han är märkt av sjukdomen. Han spelar fiol mest hela tiden, han fäster stråken i bandaget. Och nu läggs grunden till hans musikaliska begåvning. Den här musikaliska resan skulle föra honom till oanade höjder. Mamma Katarina försökte hålla modet uppe trots de ekonomiska bekymren. Familjen var skuldsatt, men hon blev svårt sjuk i ryggen och gick bort 1902, endast 57 år gammal. Hemmet upplöstes. Syskonen fick var och en omkring 1000 kronor efter den sålda fastigheten på Nedre Bergsgatan. Joel och storebror Paul beslutade sig för att lägga pengarna på biljetter till Amerika. De for med tåg ner till Göteborg, varifrån de skulle ta det stora klivet ut i det okända. Här träffade de som hastigast den äldsta brodern Efraim. Fotografiet visar bröderna Hägglund iförda yviga lösmustascher. Atlantfartyget lättade ankar. Sverige försvann ur synkretsen.
de två bröderna Hägglund anlände till Ellis Island, ankomstplatsen för immigranter. Det var inte självklart att Joel skulle få stanna. Man skickade nämligen tillbaka kroniskt sjuka. Joel arbetade med lite av varje, precis som han hade gjort i Gävle efter faderns bortgång. Han rengjorde spottkoppar på en krog, tjänstgjorde i verkstäder men sparkades när han försökte organisera arbetarna vid de olika arbetsplatserna. Han tog farväl av Paul och drog västerut. Han fick snart gehör för sina fackliga idéer och anslöt sig till Industrial Workers of the World, IVV, och blev en så kallad Bobbly. Dess medlemmar kämpade för de allra mest utsatta och outbildade arbetarna. De var en samlande kraft för de svaga i samhället. En röst som gjorde sig hörd runt om i Amerika. En vanlig taktik var att samlas på gator och torg. Där gick en Bobbly iförd röd bandana upp på en tvållåda och utropade "Fellow workers and friends". Efter dessa fyra ord brottades talaren ner av en poliskonstapel och fördes bort. Näste man steg upp på trälådan, yttrade de fyra orden och blev genast neddragen. Ibland räckte inte antalet poliser till och den oförberedde talaren blev efter inledningsfrasen alldeles tyst uppe på tvålådan, häpen över att få stå kvar. Samtliga Bobblys krävde en egen rättegång. Det dröjde två månader innan en representant för hela bunten ställde sin förrätta. Burfåglarna plågades av smuts och trängsel. Några släpptes efter domstolsförhandlingen. De hade inte brutit mot någon befintlig lag. Senare blev IVV-medlemmarna misshandlade av stadsbor medan polisen medvetet höll sig undan. Pressen uppmärksammade händelsen. Staden Fresno översköljdes med kritik. Och slutligen friades övriga Bobblys. Man hade åtminstone tillfälligt uppnått rätten att tala fritt på gator och torg. Nu antog Joel namnet Joseph Hillstrom, som senare blev Joe Hill. När han inte deltog i demonstrationer, den mexikanska revolutionen, där bland annat socialister försökte störta envåldshärskaren Porfirio Diaz, eller helt enkelt arbetade och tjänade sitt uppehälle, så målade han tavlor, tecknade och skrev sångtexter. Joe Hill var konstnär på sin fritid. Men det var inte utan svett och tårar som han fick ur sig sina verser och refränger. Det tog sin tid att slipa stroferna knivvassa. Det engelska språket hade han studerat i arbetarföreningens studiecirkel i Gävle. Där hade han dessutom lärt sig att måla. Denna tavla kan mycket väl vara ett av hans verk. Den visar Tolvforsfallen i Gavleån, någon kilometer utanför Gävle. Joe Hill skickade in sina låttexter till föreningens organ, The Industrial Worker. Och genom den tidningen, samt den lilla röda sångboken, blev han känd. Låtarna slog direkt. När rallarna på järnvägsbanan gick i strejk en dag sa Casey Jones på loket att det gör nog inte jag. Hans tåg var riktigt risigt men det höll ihop ändå. Casey eldade sin ångpanna tills den blev blå. Casey Jones, han tuffar med sin skrothög. Casey Jones, han tuffar natt och dag. Casey Jones, han får nog en medalj snart för han var så trogen mot sitt tågbolag. Ha! Vid pianot i en sjömanskyrka i San Pedro skrev han visan Casey Jones, The Union Scab. Casey Jones, en amerikansk folkhjälte, avled i samband med en svår tågolycka där han räddade passagerarnas liv till priset av sitt eget. Casey Jones dog på ungefär samma sätt som Joe Hills egen far.
Joe Hills barndom tog på många sätt slut i och med pappa Olofs dödliga järnvägsolycka. Bitterheten, eller ilskan, oavsett var den kom från, riktades nu mot en av Amerikas mest omhuldade hjältar. Casey Jones, han fick ett jobb i himlen. Casey Jones, han spelar natt och dag. Casey Jones, fick silvervita vingar, just sådana som han hade hos sitt tågbolag. Oh. Joe Hill använde Casey Jones tragiska öde som ett exempel på vad trohet till företag och arbetsgivare kunde leda till och vad den kunde innebära för yrkesbröder och arbetarfamiljer. Folkhjälten skickas i Hillsong ända ner i helvetet. Casey Jones, han landade hos Satan. Casey Jones, sa djävulen så bra. Casey Jones, nu ska du skyffla svavel som straff för det du gjorde hos ditt tågbolag. Och Casey Jones, han landade hos Satan. Casey Jones, sa djävulen så bra. Casey Jones, nu ska du skyffla svavel som straff för det du gjorde hos ditt tågbolag. Den usla svartfoten Casey Jones. Joe Hill hade lämnat Gävle, ströjobben vid badhus och repslageri för att bygga ett bättre liv bortom Atlanten. Men orättvisorna, skillnaderna mellan rika och fattiga var ännu större i Amerika. Ströjobben smutsigare, klimatet på sina ställen lika kärvt. Han var dessutom helt ensam, men fanns så småningom en familj bland industriarbetarna. The Industrial Workers of the World ville införa självförvaltning vid arbetsplatserna, det vill säga gräsrotsdemokrati, där arbetarna fattade besluten kollektivt. Auktoriteter lyste med sin frånvaro. Världens alla slavar vaknar. Bojan, spräng och ta er rätt. Den nybildade organisationen hade omkring 50 000 medlemmar år 1912. Men antalet ökade kraftigt, trots de amerikanska myndigheternas allt hårdare tag. Det starkaste fästet fanns i nordvästra USA. Där hittar vi arbetarsångaren i början av 1914, eller närmare bestämt i mormonstaten Utah och Salt Lake City. I Salt Lake City levde Joe Hill hos en svensk familj med rötterna i Värmland. Familjen Eselius, som lockats över till USA av mormonska missionärer. Hundratusentals svenskar hade utvandrat på grund av svält, usla förhållanden och religiöst förtryck i det fattiga, enhetliga Sverige där staten och kyrkan hängde ihop. Hade de mormonska missionärerna mött starkt motstånd och blivit fördrivna. I Utah var förhållandet på sätt och vis det motsatta. Mormonerna här var allt som oftast avvokt inställda till de svenskar som inte bekände sig till deras tro. IVV-medlemmar var ännu mindre välkomna eftersom IVV underblåst en stor strejk bland järnvägsarbetare. Arbetare i alla länder, ena är ett enda stort förbund. Och kamp ska få en stad i grund som räcker hela jorden runt. För när hela proletariatet ser den makt som arbetarna har, blir inga utsugare kvar, de försvinner allt mer. Vi vill ha mer löneslavar från alla land. Hand i hand, knytet brodersbandet jordiskt. Paradisarbetare ska bli vårt. Den dag vi förstår och sammangår. Vi
vill ha harvare och svarvare och elmontör. Joe Hill umgicks framförallt med rumskamraten Otto Appelqvist. Vännerna var båda förtjusta i samma kvinna, den unga Hilda Eriksson. Och man var varandras rivaler. Man tävlade om hennes gunst. Det såg ut som att Otto skulle dra det längsta strået. Men hans förlovning med Hilda slogs upp. Och han fick för sig att det berodde på rivalen Joe Hill. Den dag vi förstår oss samman går. Vi vill ha fiskare och diskare och praktikant. Vi vill ha den som vallar kor. Vi vill ha den som pliggar skor. Och den som sitter på kontor. Alla svältare och tältare som flyttar runt. För summor som mest runt. Vi vill ha er som sliter hund i ett jätteförbund. Efter klockan 11 en månklar lördagskväll i januari visade sig Joe Hill hos en ung läkare, Frank McHugh, i förorten Murray City. Blod rann från ett färskt skottsår i bröstet. Joe Hill sjönk ner på soffan, fullkomligt utmattad. Han påstod sig ha grälat med en vän över en kvinna, att han slagit ner vännen som i svartsjukt raseri dragit fram en pistol och skjutit honom. Något mer ville Joe Hill inte avslöja. Väninnan Hilda Eriksson besökte Joe Hill följande söndag. Hill ska då ha berättat att han blivit skjuten av en svartsjuk Otto Appelqvist. Appelqvist sågs aldrig mer i trakterna kring Salt Lake City. Vad Dr. Frank McHugh inte kände till när han plåstrade om Joe Hill sent på lördagskvällen var att två personer blivit kallblodigt mördade strax före klockan 10 tidigare samma kväll, ungefär 8 kilometer därifrån. Offren var butiksägaren John Morrison och dennes son Arling. McHugh läste i måndagens tidning om en belöning på $500 till den som kunde förse polisen med fällande information. Man misstänkte att en av de två mördarna träffats av en kula. Dr. McHugh ringde samma eftermiddag till sheriffen i Murray City. Mitt i natten till onsdagen väcktes Joe Hill av tre polismän. En av dem avfyrade sitt vapen. Kulan genomborrade handen på den sängliggande, morfinpåverkade och redan skottskadade svensken. Hill fördes nästan medvetslös till fängelset, där han bokfördes och fotograferades. Joe Hill vägrade berätta exakt hur han ådragit sig sin skottskada, vem som skjutit honom och namnet på kvinnan som ska ha varit upphovet till svartsjukedramat. Han menade att det var åklagarsidans uppgift att bevisa hans skuld. Han skulle inte behöva bevisa sin oskuld. Joe Hill tog flera ödesdigra beslut under domstolsförhandlingarna. Han avsatte till exempel sina advokater och tappade besinningen vid ett flertal tillfällen. Joe Hill dömdes till döden av en enhällig jury. Under den 22 månader långa fängelsevistelsen väckte processen mot Joe Hill en världsomspännande uppmärksamhet. Tiotusentals människor engagerade sig i fallet, skickade brev, telegram, deltog i insamlingar och protester i storstäder. Helen Keller, en av 1900-talets märkligaste kvinnor, skrev till den amerikanske presidenten i ett försök att få en ny rättegång till Joe Hill. Helen Keller var också medlem av IVV och hon hade tidigt förlorat både syn och hörsel, men trots detta
så hade hon tagit en akademisk examen. Hon hade en djup insikt i livets mysterier, vilket framgår av hennes böcker. Woodrow Wilson, presidenten, vände sig i sin tur till Utahs guvernör och republikanen William Spry. Men det här slaget tänkte William Spry inte förlora. Den här chansen att klämma åt en av de mest betydelsefulla och tongivande IVV-medlemmarna fick helt enkelt inte gå till spillo. I fängelset författade Joe Hill nya sångtexter och ett stort antal brev till vänner och sympatisörer. Han skrev också sitt berömda testamente. Han skrev att han planerade en resa till planeten Mars, att han omedelbart skulle ansluta marsianerna till The Industrial Workers of the World och sjunga dess sånger så högt att stjärnskådare på jorden skulle få positiva bevis på att det verkligen finns liv på den röda planeten. Fredagen den 19 november 1915. Solen var på väg upp. En av bödlarna fick sin bössa laddad med blanka skott. Men vilken av dem, det visste ingen. Den dödsdömde, utmärglad och utmattad, satt fastbunden i en stol vid fängelsemuren. Med ögonen övertäckta. Han hade bjudit motstånd när de kommit för att hämta honom i cellen. Man lyssnade nu på hans hjärtslag, fäste en vit papperslapp vid hjärtat. Den dödsdömde sträckte ut nacken, böjde huvudet bakåt, ropade åt sina bödlar, äggade dem att avfyra sina vapen, försökte befria sig från ögonbinden. Sedan kastades ekot av dödande skottsalvor mellan fängelsemurarna. Kroppen, missprydd av ärr och nu dessutom genomborrad av fyra kulor, sjönk ihop och blev alldeles stilla. I det här huset föddes Joe Hill för över 130 år sedan. Det stod ursprungligen på Stora Bergsgränd, men flyttades till en campingplats vid havet på 1950-talet när Gamla stan i Gävle moderniserades. Hills släktingar vräktes i samband med den så kallade södersaneringen. Joe Hills liv hängde alltid i en skör tråd. En tråd som delstaten Utah tog sig rätten att skära av. Han överlevde hudtuberkulosen, denna då mycket vanliga sjukdom. Han vistades i San Francisco då staden drabbades av en förödande jordbävning år 1906. Han rapporterade hem om ödeläggelsen. Och han genomled flera skottskador i bröst och i hand. Joe Hills sista vilja var att inte bli funnen död i Utah. Kroppen kremerades. IVV-sympatisörer vallfärdade till Chicago och begravningen där uppemot 30 000 människor deltog. Askan fördelades i ett stort antal kuvert som senare skickades ut till IVV-festen över hela jordklotet. Begravningen markerade naturligtvis ett slut, men på samma gång en början på legenden om Joe Hill. Feta präster stod upp i vår mitt. Lär dig skilja på svart och på vitt. När du tiggde om mat i din nöd, såg de frot på ditt stenhårda bröd. Du får mat, saligt mör. Du får sjunga i himmelens kör. Bed och slit, ingen av din bit. Du får smör ovanför när du dör. Och de talte med tungor till tröst.
och med sirapslen frimäckel röste, att de trogna ska skåda en syn, se ett festbord där ovan i skyn. Du får mat, saligt mör, du får sjunga i himmelens kör. Bed och slit och gnag din bit, du får smör ovanför när du dör. Om för frugan och barnen du gnor, om du gör någonting gott som du tror, får du veta att syndarens död ska dig vänta i helvetets glöd. Du får mat, saligt mör, du får sjunga i himmelens kör. Bed och slit och gnag din bit, du får smör ovanför när du dör. Arbetsbröder, vak upp och slå till, vi kan skapa en värld om vi vill. De ska höra oss innan vi dör, vi ska sjunga för dem i vår kör. Du får mat, saligt mör, du får sjunga i himmelens kör. Bed och slit och gnag din bit, du får smör ovanför när du dör. Ja, du får mat, saligt mör, du får sjunga i himmelens kör. Bed och slit och gnag din bit, du får smör ovanför när du dör.